Nej, myggfångsten efter, var det 3 dagar? Ja. 3 dygn. Nu startar den. Och vi bytte den igår för de här skulle dö före vi åker härifrån idag. Jag bytte ny här som har ett dygnsfångst vi kan filma sen. Men här har vi plastat in den för de rackarna smet ut i små hål här om de levde. Och nu tror jag vi har ställt den i solen ett tag på morgonen. Så att det låter ingenting. Vi skakar om den. Så vi ska se vad som finns i. Jag har smet ut de stycken här. Får vi se om vi kan få ut dem. Ställer dem så här. Vi vill inte tappa någon mygg här. Ja, några kvar. Så här är alltså 3 dagars fångst. Den går ju inte att öppna. Om man säger så här. Det är inte svårt att se. Locket. Så där syns det. Den är full ända upp till över hälften. Ska vi försöka hälla ut dem här för att se då. Men det kan ju inte vara någon mer dag i alla fall. Ja, hur många är det här då? Jag har ingen aning. Ska de inte blåsa iväg tänkte jag. Det här är väl dumt. Det är hur många som helst, ja. Det här är alltså 3 dagar bara. Det tar ju inte slut. Alltså. Tänk dig alla de här som gör ett varsitt stick på dig. Jesper, vad tror du ska hända då? Där. Nu är det typ tomt. Så jag vet inte hur mycket det här är, men. Över 1000. Det är betydligt över 1000. Ja. Personerna ska vi se dem. Jo. Det stod fokus. Ja, men backa, backa. Nej, men jag fick backa. Man kan köra större bild på videon. Så att, oj, det blåsar iväg. Så någon som vill ha lite fil till det här? Åh, nej. Om vi tar dem i ugnen kan vi göra müsli. Det är en mygga. Så akta er mygg. Här är ju en som inte riktigt förstått vad det handlar om det här. Jag inte ska lägga det där. Plus en. Plusar en där. Så. En till. Plus två. 3 dagars fångst. I vår mosquito med Magnet Patriot. Den här fällan är lite nederkant för att åka bort en vecka kan jag säga. Jag hoppas på att det minskar. Det verkar inte minska just nu. Vad ska du med det här? Spara.